Hej allihopa, välkomna till en ny video. Och denna video är ju en packningsdag. Så då först börjar jag med att packa. Först börjar jag med att visa vad jag köpte till. Jo, en gott och blandat stor. Två Pepsi Max, det är 2 för 22. Ja. En Tutti Frutti stor påse. Lakrits och sånt. Och så 2 snackpots, pasta carbonara pot. Så det är jag börjar med att packa ner i denna väska. Min lilla systers väska som jag får låna. Hårborste. Det är en viktig grej. Sen ska jag med den jag filmar med nu. Och sen Pepsi Maxerna. Fast de måste ligga i kylen så den packar jag ner. Sen. Ja, och jag ska smaka det här. Men då packar jag ner denna. Denna. En termos med... Jag tror jag har termoser då, men... Ja. Det får pappa hjälp till att leta upp sen. För det ska jag ha... Eller ja, jag lägger nog ner Pepsi Maxa. I väskan nu, för den behövs inte kylas eftersom jag lägger den här inne i kök där det inte blir så mycket ljus. Men då har jag packat ner det jag ska ha i den här än så länge i alla fall. Och jag ska ha regnpapp. Då ska jag packa filen också. Eftersom jag måste lägga ner den först. Så jag ser allt annat så jag släpper rådiska. Regnjacka. Den är nedpackad. Check. Pepsi Maxa. Check. Carbonara. Check. Godisetösera. Check. Deodorant. Check. Hårbörst. Check. Och så... Telefonhållare. Check. Så. Första väskan packad. Just det, telefonladder i den väskan. Och telefonladder. Check. Också då. Nu är det nedpackat. Gör snyggt. Denna video går rätt så snabbt. För typ högst kanske 5 minuter. Eftersom det inte mycket jag ska ha med. Eftersom det bara blir en natt jag ska gå bort. Ajajajajaj! Tech och en kudd. Hade gärna velat haft en T-kudd, men... Ja, jag
får inte plats. Tänk på kod. Check. Två väskor. Check. Nu mat. Tallrik och bestick och ett glas. Check. Gurka, check. Kebab och tacosås, check. Köttfärsen, check. Crème fraîchen, check. Tomater, check. Och majs, check. Tacochips, tacobröd, check, check. Ja, så här ser en middag ut idag för mig. Och ni får se snart. Oh shit. Ja, jag tar kall köttfärs. För att vi åt det här igår. Och örk och värma. Liksom. Crème fraîche. Måste man ha en taco? En taco utan crème fraîche, ingen tacos. Nej. Kolla här. Kall köttfärs. Det är så jävla gött. Alltså den är ju tillagad igår, men... Kall köttfärs då. Någon efter. Gurka. Check. Tacofärs. Check. Just där. Tomater. Check. Majs. Check. Crème fraîche. Check. Kebab och tacosås tar jag på näsbröd, för annars kommer det här bli för stort. Varför tog jag kniv? Blanda. Och ja, ni vet hur man gör en taco, men ni vill se hur jag gör min taco. En massa crème fraîche ska det vara. En massa. Bygga upp. Ja. Hej då.